På Swedish Agro erbjuder vi någonting som vi kallar för MaxiCare. Det är en förlängd garanti på nya maskiner. Vi har det framförallt på traktorer, även på lastmaskiner och pressar erbjuder vi det. Att ha MaxiCare på sin maskin innebär att man har en trygghet mot oförutsedda kostnader som kan uppstå vid eventuella problem. Den kostnaden man själv får bära, det är att man betalar en självrisk på upp till 7500 kronor då per reparation. Och självrisken är ju då beroende på vilket körmönster man har. Fördelen med att ha MaxiCare på sin maskin är inte minst att man får ett lite högre andrahandsvärde tack vare att det finns eventuellt garanti kvar på maskinen när man säljer den. En annan fördel är ju naturligtvis att man har kostnadskontroll i samband med en eventuell skada. Man betalar självrisken och det finns alltså inga åldersavdrag på varken delar eller arbete. Om du är intresserad av MaxiCare så pratar du med din säljare som kan berätta mer om villkor och förutsättningar för att ha MaxiCare.